Sista matchen i Allsvenskans andra omgång, Swedbank Stadion. Malmö FF mot Örebro SK. En härlig inramning, 13 783 på plats och ett riktigt hyfsat underlag. Och ett pikt MFF med forwardsduon Daniel Larsson och Mehmeti. Och så Jimmy Durma som slog det där inlägget och Mehmeti sätter 1-0 i den 21 minuten. Även Daniel Larsson var framme och oroade där. Härligt förarbete av Jimmy Durmas som kom in tidigt i matchen. Var inte med i startelvan, men Jeffrey Aubin tvingades lämna väldigt tidigt i matchen och därmed ge plats för Jimmy Durmas. Och det blev en succé. Rolle Nilsson kan jubla åt Malmös första allsvenska mål. Och Mehmeti på målhumör, 6 minuter senare ska han sätta sitt andra mål. Börjar med ett inlägg. Och sen är det Daniel Larsson där som vänder och vrider, sliter åt sig bollen och passar fram till en perfekt placerad Mehmeti som sätter 2-0 där i 27 minuten. En härlig start på Malmö FF i hemmapremiären. Och vi ser att han är onside också. 2-0, 27 minuten, och Örebro lite tagna på sängen, hängde inte alls med under den första halvtimmen. Men vi ska få en ÖSK-chans i den 38 minuten. Det börjar med en hörna. Samuel Vovoa. Först en räddning av Johan Dahlin och så Mikael Almenbäck där i ribban. Det var ÖSKs enda riktigt heta målchans i den första halvleken. Rättvisa 2-0 till Malmö FF efter den första halvleken. Här är Malmöhörna, då har vi gått in i andra halvlek, nästan i liknande situation. Där prickar Daniel Larsson ribban för MFF i 50:e matchminuten. Bud på 3-0 flera gånger om i början av andra halvlek. Karin Frisback och Jimmy Durmas. Och en ny påhälsning denna gång i stolpen. Daniel Andersson, Nick Tatchar. Målet nu inte långt ifrån och fortfarande ett härligt offensivt man med FF. Mycket pikt spel. Larsson, Germo Molins och Mehmeti i första hand. Här kommer de igen. Det är Daniel Larsson som frästar Allbåge. Får en härlig wobbling i luften i det skottet. Det ser vi här och håller sån här på att lura Allbåge som dock gör en fin räddning. 3-0 målet då ska följa i den 69 minuten. Larsson fram till Germo Molins som lurar ÖSK-försvararen Wikström. Och så via Allbåges fot så är det 3-0. 69 minuten, stort jubel bland hemmafansen. Och MFF har ju fortfarande inte släppt in något mål i årets allsvenska. Men det fanns bud på 4-0 också. Bara några minuter efter 3-0-målet så händer det här. Daniel Larsson vräks omkull av Samuel Vovoa. Och domaren Mikael Arius pekar på straffpunkten, såklart. Och då är det Wilton Figueredo som ska få möjligheten att det blir målskytt. Har haft lite trögt under fjolårssäsongen och behöver sätta ett mål. Men vad gör han? Skjuter över. Och det här med straffar har inte varit någon succé i årets allsvenska. Av 5 slagna straffsparkar så är det bara en som har gått i mål. Det är Marcus Ekenberg för Mjällby. ÖSK hade möjlighet att få ett tröstmål i slutet. Det är Kim Olsson där som prickar stolproten. Men en solklar, rättvis MFF-seger fick storpubliken, nästan 14 000, se ikväll. 3-0 för Malmö FF mot Örebro.